Hej, det är jag som är Johan. Hej. Jag skulle vilja prata med din pappa om det går. Han är inte hemma. Var är han någonstans? På föreningen. Var ligger den alltså? Nere på torget. Tack. Hej. Jag sätter mig där. Jag vill prata med dig. Du och jag har ingen skatter att ta. Jag kanske har. Med vilken rätt kan du bara trampa i mitt liv och skälla min dotter, va? Jag har slitit och fått gråhår för mina barn. Jag har offrat hela mitt liv för dem. Men idag... Fast de är stora. Är jag beredd att ge mitt liv åt dem? Jag älskar Nazli. Älskar och älskar. Du vet inte ens om ordet det stavas med E eller A. Älskar. Hur gammal är du? 20? 22? 20. I mer än 10 år har jag stått som en av de främsta skådespelarna på den iranska nationalscenen. Sen flyttade jag hit med en enda skötten kuvert för att trygga mina barns framtid. Jag har inte spelat en enda värdig pjäs än dess. Så... Kom inte hit och säg att du älskar mitt barn. Jag har offrat min karriär för mina barn. Det är inte många föräldrar som gör det. Nej, jag hade aldrig en pappa som kunde offra sin karriär för mig. Det märks. Anledningen att jag kom hit är för att Nazli inte mår bra. Och se inte förvånad ut, för att du vet mycket väl varför hon inte mår bra.